Nästa, vi börjar med A. Om vi dividerar båda led med 2 så har vi Z. Därmed Z upphöjt till 2, därmed 9 är lika med 0. Subtraherar vi båda led med 9 så får vi Z upphöjt till 2 är lika med negativ 9. Tar vi roten ur till båda så får vi Z är lika med positiv negativ roten ur 9 multiplicerar med negativ 1. Sorry, positiv negativ roten ur 9 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så får vi positiv negativ 3i. Z där. Så z1 är lika med 3. Z2 är lika med negativ 3i. Tar på b då. B. Så har vi. Om vi samlar allihopa, vi tar adderar vi 2z upphöjt till 2. 2z upphöjt till 2. Och sen minus 350 minus 350. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi 3z upphöjt till 2 är lika med negativ 300. Dividerar vi med 3. Så får vi z upphöjt till 2 är lika med negativ 100. Tar vi roten ur till båda så har vi z är lika med positiv negativ roten ur 100 multiplicerar med negativ 1. Z är lika med plus minus roten ur 100 multiplicerar med i. Så z är lika med positiv negativ 10. Så z1 är 10i, z2 är negativ 10i.